Okej, nu har jag min affärsidé. Vi har gjort en marknadsundersökning. Vad är nästa steg efter det? Då behöver du liksom se att den här är hållbar, din idé. Och hur gör jag det? Då ska du skriva ner det här och göra en affärsplan. Och det blir liksom som en karta som beskriver din affärsidé. Och kan du beskriva vad en sån innehåller? Ja, börja med en kort sammanfattning av affärsidén. Och sen vad det är du ska sälja. Om det är en produkt eller en tjänst och vad den har för funktion och nytta för dina kunder. Mm. Sen beskriver du din kundgrupp och sen också att du behöver planera din marknadsföring. Just det. Och vad blir nästa steg efter det då, när jag har den här planen klar? Då kommer vi in på marknadsanalysen. Och vad är en sån? Jag trodde jag hade gjort en sån redan. Ja, du har faktiskt gjort en del av den. Du har gjort marknadsundersökningen och tagit reda på att det finns kunder. Men nu behöver du analysera lite mer i detalj. Ta reda på vad finns det för konkurrenter. Sök efter branschstatistik. Det finns branschorganisationer. Och liksom mer i detalj gå in och analysera att det finns en marknad för dig. Och hur ska jag veta vad jag kan ta betalt för min produkt eller tjänst? Ja, prissättning är ju en jättebra fråga, verkligen. För du ska ju kunna försörja dig på din affärsidé. Och jag brukar säga det att räkna baklänges. För du har ju kostnader för, du kan tillverka en produkt. Det kan vara lokaler, löner och marknadsföring. Och då måste du sälja för en viss summa för att det här ska gå runt och du ska kunna försörja dig på det. Just det. Du nämnde tidigare också det här att man ska ta reda på konkurrensen lite grann. Mm. Om jag nu har konkurrenter, hur ska jag förhålla mig till dem? Då är det ju viktigt att du ser vad tar de för pris för en liknande produkt eller tjänst i din bransch. Så att du ligger rätt. Men det kan ju också vara så att du har förfinat och vässat till det du har att erbjuda och kan ta lite mer betalt. Härligt. Nu är vi inne på pengar. Jag tycker vi fortsätter lite grann på det spåret. Mm. Budget har jag hört talas om. Behöver jag ha en budget? Självklart. Och nu blir det ännu mer spännande. För det är inte bara en budget utan det är tre. Berätta mer. Startbudgeten, och den gör du en gång. Den visar ju vad du har för inköp och investeringar av olika slag när du ska starta upp ditt företag. Är det då till exempel om jag behöver investera i en stor maskin eller investera i saker för att komma igång? Mm, precis så är det. Och då visar du också var du får pengarna ifrån när du ska starta. Men sen förstår jag att jag behöver också ha lite kontroll på kostnader och intäkter. Mm. Och nästa budget heter ju då naturligtvis resultatbudgeten. För den visar vad du har för intäkter och kostnader för det kommande året. Och vilket resultat som du beräknar att få. Det känns lite knepigt att behöva tänka så långt. Att gissa vad jag kommer att få intäkter. Har du något tips på hur jag kan tänka där? Ja, det här är ju ett levande dokument. Men det är viktigt att du håller koll på att du verkligen får intäkter från dina kunder. Och att de kostnaderna som uppstår, att du kan betala dem. Och det här kan du ändra och justera. För ett år är ju ganska lång tid. Just det, mm. Just det. Så resultatbudget är alltså en plan hur jag förväntar mig att året ska se ut. Ja, precis. Men vad händer om det ändras? Ja, då kan du gå in och justera det. Du kanske måste titta på, har du tillräckligt mycket intäkter? Eller har du för höga kostnader? Att du kan justera där efterhand. För att, ja, syftet är ju att du ska ha en liten vinst när året är slut. Ja, det låter klokt. Om vi går vidare då till den sista budgeten. Vad ska ingå i den? Det kallas för likviditetsbudget och den visar vilka in- och utbetalningar som ditt företag har varje månad. Just det. Och vad händer om jag inte får in pengar i företaget i tid för när de här resultaträkningarna och sånt ska göras? Vad händer då? Ja, då kan det ju bli ett problem. Likviditetsbrist kallas det. Så därför är den här budgeten extra viktig så att du håller koll på vilka in- och utbetalningar du har. Ja. Om jag inte får in pengarna i tid, vad behöver jag tänka på då? Det kan ju vara så att du tillverkar en produkt och att det tar ett par månader innan du får betalt av dina kunder. Och det är därför det är extra viktigt att du håller koll på att du har inbetalningar så att du kan göra dina utbetalningar. Just det. Ja. Just det.
Jag kan ju känna själv att det här med ekonomin känns lite utmanande att sköta. Kan jag ta hjälp eller behöver jag sköta allt det här själv? Om du vill, om du har tid och om du kan, så är det ju jättebra om du sköter ekonomin själv. Men självklart så kan du ju anlita någon annan. Så kan ju du ägna dig åt det som du är bäst på. Det är ju din affärsidé. Men då vill jag tipsa om att det är ändå du som är företagare som är ansvarig för företagets ekonomi, även om du låter någon annan sköta den. Men det känns ju jätteskönt ändå att man kan ta in hjälp där man själv kanske inte är så stark. Men nu har jag verkligen fått en bättre förståelse för vad jag behöver. Tack för det. Jag har ändå en fråga. Måste jag verkligen ha en affärsplan? Egentligen behöver du inte det. Du kan ju ha den in i ditt huvud. Det går ju bra. Men självklart så ska ju ditt nystartade företag ha ett bankkonto, eller hur? Där pengarna kommer in. Och då vill banken se en affärsplan. Och är det så att du ska låna pengar av en finansiär, och då måste ju affärsplanen och budgetar finnas på plats. Just det, för de vill naturligtvis se hur jag har tänkt att göra min företagsresa. Absolut. Just det, jag förstår. Okej, då har vi en affärsidé, vi har en affärsplan, vi har tre olika budgetar och jag kan få hjälp. Men finns det mallar också som jag kan skriva de här planerna utifrån till exempel? På verksam.se så finns det länkar just till mallar så du kan göra affärsplan och budgetar. Perfekt, det låter toppen. Vi ska hålla oss kvar lite grann vid ämnet pengar. Och en viktig faktor för att man lyckas är ju, som vi har varit inne på lite grann, startkapitalet. Var kan man få pengarna ifrån om man då kanske inte har eget startkapital? Mm. Ofta är det så att du bidrar med egna sparade pengar till företaget och det kallar man för eget kapital. Och sen kan du då söka banklån också. Just det. Om jag inte har egna sparmedel då, som jag nämnde, eller jag kanske inte kan få banklån. Finns det någon möjlighet för mig att få in kapital? Ja, det gör det. Jag vill nämna Almi. Och det är ett finansiellt komplement till bankerna som erbjuder olika typer av finansieringar just när man ska starta företag. Och sen finns det ett speciellt starta eget stöd om det skulle vara så att du är arbetssökande och du är inskriven hos Arbetsförmedlingen. Och så har du den här affärsidén och intresse. Och det är några villkor utöver detta som jag nämner nu. Men det finns också på verksamt.se att läsa om. Men det låter ju toppen att arbetssökande kan få stöd. Ja, verkligen. Och starta eget. Mm. Men du har också hört talas om något som heter crowdfunding. Det blir jag nyfiken på. Vad är det? Ja, man kan säga så här att crowdfunding, det är flera personer som bidrar med lite mindre summor. Så du skapar helt enkelt en crowdfunding-webbplats. Du marknadsför dig där och visar att du finns till en större grupp. Och då kan du få mindre summor från privatpersoner eller företag. Men om jag behöver ta in mycket kapital, om jag verkligen behöver mycket pengar för att starta upp av något skäl, finns det någon möjlighet då? Självklart. Du har väl hört talas om affärsänglar. De har inga vingar, men de är nog så bra att ha när man ska starta företag. Och det är också privatpersoner som ofta är väldigt engagerade i det här med företagsamhet. Och så kan hjälpa dig med kompetens och nyttiga kontakter. Och vad vill de veta om mitt företag och mig? Ja, då är det ju affärsplanen och budgetar. Återigen, de ska finnas. Men de vill också veta, vem är du som entreprenör? Vad har du för mål och vision med ditt företag? Och hur kan du bidra med ett driv i det här företagandet? Jag förstår. För de ska ju satsa pengar i dig. Just det, just det. Och pratar vi större summor, då kommer vi in på riskkapital. Och då är det lite mer aktiva investerare som bedömer att du är lönsam på lång sikt. Just det, jag förstår. Ja, vi tror väl ändå att de flesta kanske börjar lite mindre skala och växer sen. Men det är härligt att höra att det verkligen finns möjligheter. Så vad är då nästa steg nu när jag har själva planeringen klar? Då ska du komma igång med försäljningen. Och då är det viktigt att du marknadsför dig och visar att du finns för dina kunder. Måste man marknadsföra sig? Ja, jag tycker det. Du ska ju finnas där dina kunder finns. De kanske inte ens vet att de har ett behov av dina produkter eller tjänster. Eller att ditt företag ens finns. Just det. Och de flesta människor är på nätet, så där kanske är en
jättebra start. Börja marknadsföra sig där. Ja, precis, det tycker jag. Använd nätet, sociala kanaler på olika sätt. Starta en hemsida och så vidare. Så att du kan nå ut till lite större grupper. Har vi gått igenom allt som ska vara med i affärsplanen nu, tycker du? Ja, jag tycker det. Ja. Vi kan hjälpas åt att sammanfatta det här då. Mm. Vi hade en affärsidé. Vi hade en marknadsundersökning. En marknadsanalys. Prissättning gav du jättegoda råd kring. Du berättade om de här tre budgetarna. Och olika planer för finansiering. Och sen hur jag marknadsför. Verksam.se till företag från myndigheter.